Här har vi en patient som är nöjd med sin näsa, förutom en sak. Och det är, och det vrider lite på huvudet här, vill säga. Det är den här knölen upp till på näsan här, som vi ska ta ner och göra den ganska rak. Vi gör det, tror jag, nästan är ganska rak. Vi ska se om vi tittar upp en gång för att se hur det ser ut underifrån. Det är inget konstigt, den står lite grann till din högersida kan vi se, men inte mycket. Det är egentligen bara knölen som jag ska ta ner här. Då måste jag få tillgång till näsan, så då börjar jag med att lägga ett snitt på insidan. Sen skapar jag ett mellanrum mellan huden och benet och brosket uppe på näsan. Det är för att jag sen ska kunna klippa ner brosket och ta benet. Du ser att jag har fått fram nässkiljeväggen här. Det är den som kommer här. Och den gör ju att knölen här uppe blir lite hög. Så jag ska klippa ner den. Ska vi få ut den här broskbiten här. Där kommer den. Då kan vi se på näsan i profil här att vi har fått ner näsan lite grann här. Men nu har vi benbiten kvar. Den kan man inte ta med sax, utan den får man ta med ett osteotom. Då kommer näsan, benknölen. Se att jag har fått ut benet. Och näsan har blivit lite lätt svängd här. Jag har tagit ner knölen så ser den för bred ut. Så därför ska jag... Nu kan vi se att jag har fått en profil som är ganska rak. Och vi kan se att näsan har blivit smalare. Så nu ska jag bara sy ihop så det är klart. Så lägger jag nu på slutsoperationen lite narop bedövning. Det är för att det ska göra mindre ont när patienten vaknar sen. Det brukar inte göra så ont med näsan, men enstaka patienter tycker att det gör ont. Men lägger jag det här så är det nästan ingen som tycker att det gör ont efteråt. Gips. Den får sitta i en vecka. Och det är för att näsan ska hålla sig smal. Ta 3 minuter innan den stelnar.